Okej, vad är det sämsta med Sverige då? Ja, gud. Vad är det sämsta med Sverige? Ja, du får svara. Vad är det sämsta med Sverige? Kommer det här komma på provet? Ja, det kommer komma nu. Vad är det sämsta med Sverige? Vad är det sämsta med Sverige? Den kurslitteraturen har jag inte fått. Jo, vad är det okej, vi har en annan fråga då. Ska vi göra det? Om du var invandrare, vad skulle vara det värsta du tyckte om svenskar när du kom hit? Ja, för det första, jag är invandrare. Ja. Är du? Ja. Ja. Jag är från Belgien. Är du från Belgien? Jag är från Belgien. På din pappas sida eller mammas sida då? Pappas sida, Georg van der Klerk. Georg van der Klerk? Klerk. Heter din pappa de Klerk? Eller? Ja, han kommer från Belgiens huvudstad. Vad heter den då? Utrecht. Det är inte Utrecht. Vilket land, alltså gillar du att bo i Sverige då? Jag älskar att bo i Sverige. Jag har ju flyttat hit till... Enskede? Nej, det här är Stockholm. Det här är Stockholm. Ja. Det här delen av Stockholm heter, som vi befinner oss i. Heter ju... Det vet du. Ja, det är Gärdet, va? Ja, som ligger på Södermalm. Nej, det är inte Södermalm. Men det ligger lite väldigt nära. Vad är det viktigaste en invandrare bör lära om Sverige när han flyttar hit? Han bör lära sig att äta hut och hyfs, och att vi sjunger inte dansar på gatorna i det här landet som man kanske gör om vi inte är väldigt fulla. Nästa fråga. Ja, okej. Vad är det viktigaste en invandrare bör lära sig då? Nej, men du frågar Anders. Fråga du frågade nyss. Fråga det kostar 19,90 i minuter. Ja, kan jag tänkte att du skulle ge mig ett svar till. Ja. Vad bör han inte lära sig om Sverige då? Han bör inte lära sig. Nu är vi uppe i 40 spänn. Ja. Jag tycker han bör lära sig att snacka lite fortare för att tid är pengar. Okej. Okay. Vad är det bästa sättet att lära sig svenska på i Sverige? Ja, inte är det att lyssna på dig i alla fall. Det är en bred typ. Tack så mycket, Johan Glass.